hjärtligt välkommen till kökets middag. Det är snart sportlovstider och då måste man börja planera vad man ska bjuda på för gott. Och en rätt som alltid går hem, det är pizza. Jag kommer göra en pizza i långpanna. Den är enkel, gjord på få råvaror, men råvarorna är av god kvalitet. Och jag ska visa dig hur du får till en perfekt pizzadeg. Jag börjar på direkten. Jag löser upp jästen i ljummet vatten och sen så kommer jag i vetemjöl, durumvete. Och durumvete, det ger en härlig skorpa på degen. Jag har olivolja, salt och lite socker. Och den här degen, den ska jag göra i 45 minuter. Det funkar alldeles utmärkt att köpa färdigdeg i mataffären eller gå till närmaste pizzeria och köpa en därifrån. Det finns tre olika varianter på italiensk pizza. Och det som skiljer dem åt, det är hur tunn degen är, tomatsåsen och vilken grad på ugnen du använder. Vi har klassiken napolitansk pizza som är lövtunn innan den åker in i ugnen. Och den toppas med en tomatsås gjord på hela skalade tomater, bakas i hög temperatur, vedugn på 400 grader. Sen har vi en annan variant. Den är tunn men inte lövtunn och den kommer från regionen Emilia-Romano. Och den toppas med en tomatsås gjord på passerade tomater. Supergod, bakas på 200 grader i ugnen. Perfekt att göra den hemma i sin egen ugn. Och sen så har vi en variant och det är den jag gör idag. Den kommer från regionen Apulien ute på Klacken. Fantastiskt god. Den påminner lite grann om en focaccia. Lite tjockare deg. Den toppas med supergod tomatsås gjord på krossade tomater. Bakas på 200 grader i ugnen. Och det här är en perfekt rätt att göra i långpanna och bjuda hela familjen på. Nu har jag knådat den här degen ordentligt och degen känns perfekt. Den är lite kladdig men fortfarande smidig och lätt att jobba med. Så den här ska få jäsa nu, antingen i kylen över natten eller så kan du ha den i en bunke, täck med bakduk och låt jäsa i rumstemperatur i 45 minuter. Och under tiden den jäser kommer jag förbereda toppingen. Ingredienserna på min pizza är få men riktigt goda. Jag ska ha på rödlök som jag strimlat tunt, lite soltorkad tomat, mozzarella förstås som är så gott på en pizza, färsk basilika som jag toppar pizza med vid servering och hjälten i hela pizzan, det är den goda pizzasåsen. Jag har en burk färdig pizzasås, supersmidigt att ha det i skafferiet och bara liksom så här, när du vill slänga ihop en pizza, ta fram den och toppa med det du tycker om. Pizzan är klar. Jag hoppas att ni testar det här. Toppa med basilika och njut. Receptet det hittar ni hos köket.se. Hej då!